nyinträdda juridikstudenter. Vi håller på och arbetar med kapitel 2 som handlar om juridik och juridisk metod i privatjuridiken. Jag ska här gå igenom lite om det här kapitlets innehåll. Och det jag börjar med är då rättskällornas hierarki. Och med hierarki så betyder alltså att det som står överst en annan källa, eller det som står över någon annan rättskälla, kommer då vara det som gäller före den rättskällan. Och då måste man ju veta vilken ordning som rättskällorna gäller. Det vill säga vilken rättskälla står högst och vilken kommer därefter och så vidare. Om det skulle vara så att de krockar. Det finns ju olika rättskällor. Det finns ju bland annat lagarna och det finns domstolspraxis. Med det som betyder att det är så som domstolarna dömer. Att man kan titta på tidigare domar för att se hur brukar man döma i ett typiskt fall. Och ju högre domstol som har dömt, till exempel om det blir den högsta domstolen som dömer, så sätter den en slags praxis på hur man ska döma i liknande fall. Det finns också förarbete till lagarna. Om man behöver ha mer information om hur man ska tolka en lag, så kanske man ska gå och titta på hur de som har skapat lagen, alltså arbetet innan lagen kom till, hur de tänkte att lagen var menad att användas. Och det är förarbete. Sen finns det även handelsbruk och sedvänja inom varje rättsområde. Lagarna är ganska allmänt skrivna och det finns ju väldigt många områden som man ska applicera en lag på. Vi kan till exempel ta köplagen som ett exempel på detta. Det beror ju på vad det är för två företag som har köpt och handlat med varandra och hur man brukar göra just den branschen där de företagen är, som påverkar sedan hur lagen ska tolkas. Och detta hur man brukar göra är då handelsbruk och sedvänja. Man gör kanske olika inom byggbranschen som man gör i handelsvarubranschen eller i konsultbranschen och så vidare. Men lagen måste ju trots allt kunna gå och applicera på alla de här olika. Och då får man titta på hur man gör vanligtvis i branschen. Det vill säga handelsbruk och sedvänja. Sen finns det annars juridisk litteratur som kan vara skriven utav juridiskt kunniga personer där man kan söka vidare information om lagarna. Om det är så att man bryter någon lag så finns det ju sanktioner på det. Så som till exempel straff, då böter och fängelse eller andra påföljder som kan vara villkorlig dom. Man kan också få vite. Och vite är då det juridiska ordet för böter. Vad man ska tänka på är ju att lagarna hanterar eller reglerar förhållandet mellan antingen två stycken juridiska eller två stycken fysiska personer. Och det kan ju vara civilrätten som är då företag och privatpersoner eller offentligrätten som kan vara mellan det allmänna, staten och kommun och landsting och den enskilde individen eller företaget. Om ni fortfarande inte har koll på vad civilrätt och offentligrätt är så bör ni gå tillbaka till filmerna som finns under kapitel 2 och titta på dem. Här har vi då hierarkin som jag pratade om när det gäller just lagarna. Överst står grundlagen. Skulle det vara någon lag som på något sätt krockar med grundlagen så är det grundlagen som först och främst gäller. Riksdagen beslutar om både lag och grundlag, men för ett beslut för att ändra eller lägga till en ny grundlag krävs det två stycken riksdagsbeslut och det måste vara ett val emellan. Under grundlagarna så står ju lagarna som är beslutade av riksdagen. Därefter kommer förordningar och det är regeringens skrifter, det vill säga hur de tänker sig att man ska arbeta under lagen, så skrivs det förordningar till lagarna.
om hur arbetet ska gå till. Och sen kommer det också föreskrifter, det vill säga lagar som har fått en förordning om hur den ska verkställas eller man ska arbeta med den. Går sedan vidare ner till myndigheten som ska praktiskt omsätta beslutet. Och då skriver de föreskrifter, det vill säga man kan säga instruktioner till medborgarna om hur de ska hantera det som är då lagfört. Eller lagligt eller inte lagligt, inte lagfört. Och då skulle jag vilja säga ett exempel här, som till exempel att man ska ansöka om bostadsbidrag. Då har ju myndigheterna skrivit föreskrift om hur detta ska gå till. Det finns ju regelverk för hur mycket man kan få och det finns beslut på att det ska finnas hjälp av bostadsbidrag överhuvudtaget och vem som kan få bostadsbidrag. Ni kan se på en film på riksdagen.ses hemsida om hur en lag kommer till. Och jag lägger länken också här nere i den här informationstexten till den här YouTube-filmen. Kort här kommer jag bara precis dra lagstiftningsprocessen. Och inte gå mycket djupare än så in på det här. Men man tänker sig först att det finns ett initiativ till en förändring. Man vill ändra något. Regeringen tillsätter en utredning för att se om denna förändringen är lämplig. Och om det går att forma någon lag för att få till en förändring. Utredningen de presenterar en rapport som är ett betänkande kallar man den rapporten. Som skickas ut på remiss. Till sådana instanser i samhället som berörs utav det som man ska ändra på. Och så får alla dem tycka till. Regeringen tar in det och sen kanske de bestämmer sig för att ja, vi ska nu få till någon förändring här. Då regeringen tar fram förslaget till förändring som remitteras då till lagrådet. Så de tar fram då en förändring som de tänker sig och så ger de det till lagrådet. Lagrådet granskar detta och lagrådet består utav lagkunniga personer som kanske tittar på okej, om vi ska göra den här förändringen i en lag eller vi ska ha en ny lag så kanske det är så att det krockar med andra lagar. Ja, då får vi nog vara observanta på det och formulera den lite annorlunda. Eller så är det så att det inte krockar. Och det kommer lagrådet att titta på. Sedan går det då vidare, lagrådets svar går vidare till regeringen. Regeringen kan välja att följa det lagrådet säger. De kan också välja att inte göra det. Och lägga fram förslaget som en proposition till riksdagen. Riksdagen tar sedan beslut på det här. Om de tycker att det är en förändring som ska till så säger de ju ja i kammaren och tycker de inte det så blir det nej. Om vi säger att riksdagen godtar förändringen så kommer regeringen utfärda en lag som sedan publiceras i Svensk författningssamling. Och detta är korta dragar hur en lag kommer till. Nu finns det ju även ett sätt som man kan lägga fram ett förslag till. Ytterligare ett sätt som man kan lägga fram ett förslag till riksdagen. Och det heter motion. Och den är när en enskild riksdagsledamot lägger fram ett förslag. Så ni vet detta också. När det gäller till exempel en lag och hur man ska tänka sig att det är hur det ska tolkas just med det här med lagarnas hierarki. Så kan man ju ta skolan som exempel. Vi har ju en skollag som säger att till exempel grundskolan ska vara 9 år obligatoriskt. Och den säger också hur utbildningen ska utformas med mera. Den här lagen har ju riksdagen beslutat om. Och sen har regeringen bestämt mer i detalj utformningen av skolan. Och ytterligare mer detalj
beskrivning kommer ju i myndigheternas föreskrift såsom läroplanen. Och här har ni då Skolverket. Det innebär ju att när nästa regering kommer efter ett val kan de göra nya förordningar om hur skolan ska styras. Och då får ju myndigheten Skolverket arbeta om läroplanerna. Det är ju detta som har hänt ett par gånger. Till exempel kan man ju säga att vi hade ett skifte vid 2011 på gymnasiet. Då la man om alla de programmen som fanns på gymnasieskolan till 16 nationella program istället för att ha väldigt många olika gymnasieprogram för att strukturera upp gymnasiet lite mer och få lite mer kontroll över att gymnasieutbildningarna skulle kopplas ihop med marknadens behov. Det kan man ju sen idag fundera på om det har blivit så eller inte. Men det var i alla fall ett av målen. Man ändrade ju också betygssystemet då bland annat. Kan man ju fundera på hur lång tid det tar om man vill ändra eller få en ny lag att bli stiftad. Och vi hade en ändring i skollagen och det som är intressant här egentligen med tidsaspekten så man förstår att det är långa ledtider för detta. Så man började med att utarbeta ett förslag det höll man på med i januari till december 2017. Alltså man höll på med hela året att utarbeta ett förslag som sen gick till remiss och det gick till lagrådet och sen blev det en proposition. Och riksdagen till slut tog ett beslut att det skulle gå igenom och så skulle den träda i kraft i januari 2020. Då har man alltså börjat jobba med ett förslag i januari 2017 och det går i kraft i januari 2020. Och det tog 3 år. Så man ska ju tänka på att det är rätt så långa processer det här med lagarna. För att det just ska fungera i samhället och inte krocka med annat. Och det ska vara så tydligt som det bara går. För sen är det ju meningen att samhället ska kunna anpassa sig och förstå det som är meningen med lagen. Och domstolarna ska ju så småningom kunna döma efter den också. Så det är ju viktigt att det blir rätt utformat. I Sverige har vi just nu 4 stycken grundlagar. Vi har regeringsformen som handlar om hur vårt rike ska styras. Att allt makt ska komma från folket. Vi har en demokrati. Vi har en successionsordning som handlar om hur vår krona, kungens krona eller vår kungakrona ska ärvas. Den ändrades för tidigare var det endast sonen till kungen som kunde ärva och numera så är det även dottern. Och vi har ju prinsessan Victoria som kommer ärva kronan efter sin far nu. Sen har vi tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen som båda två handlar om att man ska få lov att skriva och säga vad man tycker och tänker. Det får ju dock inte bryta mot andra lagar att man till exempel hetsar någon folkgrupp eller att man säger saker som är förtal och sådant. Så det finns ju svåra gränsdragningar här. Men i princip så ska man ju ha rätt till att säga och tycka vad man vill. Det finns en ändring i grundlagen som är på gång just nu. Det ligger redan ett riksdagsbeslut. Och vi har ju ett val här nu om några dagar. 10-12 dagar. Och då behövs det ytterligare ett riksdagsbeslut på detta om man är intresserad av att titta på det. Det handlar just för yttrandefrihet vår tryckfrihet och vår yttrandefrihet. Så vill man titta lite mer på det så kan man ta upp och se på det på den här hemsidan. Och jag lägger länken också här nere på det. Lite kan man fundera på alla våra laglydiga medborgare om man alltid är så laglydig och alltid ska vara laglydig. För det finns ju även vissa saker som medborgarna tar till som är till exempel civil olydnad. Alltså man vill ha till en förändring och det är någonting som man tycker är fel. Om man gör medvetet någonting olagligt
och ta sen konsekvenserna av det för att kanske få publiciteten och få uppmärksamhet i media för att få till en förändring. Här fanns det bland annat ett sådant exempel om aktivism där man ville ha till förändringar för minkfarmarna och deras levnadsvillkor för vi minkarna. Och gjorde då motstånd mot detta. Och det kan man diskutera lite om det var rätt eller fel. Och där får ni väl fundera lite. Det finns ju fler sådana exempel. Men just civil olydnad handlar om att man genom passivt eller icke-våldsamt motstånd vägrar följa något myndighetsbeslut, en lag. Och så tar man konsekvenserna av det. I detta kapitlet så pratar vi också om en del juridiska åldrar. Och de åldrarna som nämns är de som jag har här nu, visar för er här nu. Och jag tänker att jag går igenom dem lite kort. Så man tänker sig att från födseln så får man ju ett personnummer och från den stunden man föds så har man rättskapacitet. Vad det innebär är att du kan till exempel äga tillgångar och du kan faktiskt till och med ha skulder. Från 5 års ålder så har man ett visst begränsad skadeståndsskyldighet. Och skadeståndet är ju då, man gör en bedömning utifrån barnets förmåga att förstå att det kunde ha orsakat någon skada. Det vill säga om du har ett barn som står och kastar sten på en bil så borde man kanske från 5 års ålder förstå att bilen kan gå sönder. Och då finns det ett visst skadeståndsskyldighet där. Nu ska man veta att föräldrarna har tillsynsskyldighet över sina barn. Och oftast är det ju föräldrarna som blir skadeståndsskyldiga då. Men det görs en bedömning utifrån situationen. Från 7 års ålder så har man skolplikt i Sverige. Så barnen ska gå i skolan. Då bestämmer inte längre föräldrarna över barnens tid. Utan de ska alltså vara i skolan. Från 13 års ålder så är det så här att man under skolledighet med tillstånd från vårdnadshavaren, alltså med tillstånd från sina föräldrar, kan ta anställning med lättare arbetsuppgifter. Att man kan få lov att tjäna lite egna pengar, men det måste vara lättare arbetsuppgifter och det måste vara på skolans ledighet. Från 14 års ålder så kan man få tillstånd till lite lättare arbete. Så man kan få göra lite mer, inte bara lättare arbetsuppgifter utan lättare arbete. Från 15 års ålder så har man rätt till att bevittna namnteckning. Det innebär att om det är någon som skriver på ett avtal till exempel så har man rätt till att skriva på, alltså bevittna att den här personen som skrev på avtalet, det var dens avsikt, den var inte full, den blev inte lurad, den blev inte hotad. Alltså man intygar att personens avsikt genom att intyga namnteckningen. Man kan få vittna i rättegång, man blir straffmyndig och man får köra upp moped och man får ha sexuellt umgänge. Från 16 år så får man ta en anställning. Man får disponera över intjänade pengar, det vill säga att man kan ingå avtal av olika slag. Dock inte kreditavtal, men alla andra köp och försäljningar, eller de flesta andra i alla fall. Man skrivs in i allmänna försäkringskassan och skolplikten upphör. Vid 18 års ålder så blir man myndig och får rösträtt och man har full rättslig handlingsförmåga. Och man får gifta sig. Full rättslig handlingsförmåga innebär att du kan ingå alla möjliga avtal, även kreditavtal, och du måste också ansvara för det du gör. Du får skriva testament, du får skriva avtal, du får ingå kreditavtal, du blir värnpliktig och du kan få ta körkort. Vid 20 års ålder får du köpa starköl, vin och sprit, drycker på systemet och från 25 års ålder får man adoptera barn. Och där har ni några juridiska åldrar. Lagreglerna i Sverige består av 2 olika slag. Det finns tvingande lagregler och det finns dispositiva lagregler.
De tvingande lagreglerna är ju, precis som det låter, tvingande att alla måste följa dem. Och här har vi till exempel ett exempel från konsumentköplagen, som är avtal som i jämförelse med bestämmelserna i denna lag är till nackdel för köparna utan verkan mot denne. Och vad betyder det då? Jo, att om man avtalar om någonting som är sämre än denna lagen, konsumentköplagen, för konsumentköplagen är ju till för att skydda konsumenterna, så kommer inte det att gälla, utan då gäller lagen före det. Lagreglerna kan också vara dispositiva. Det betyder att man tillämpar det som parterna är överens om före lagen. Och det är först om det blir några problem som man kanske måste gå till lagen och titta hur man ska lösa det. Men har man avtalat om någonting så ska avtalet gälla först. Och i detta fallet så är det köplagen som de har tagit ett exempel på. Här står lagens bestämmelse tillämpas inte i den mån som följer av avtal. Så har man avtalat någonting om ett pris och det är rimligt och skäligt, så är det det som ska gälla. Om det blir konflikter i detta och man anser att det är oskäligt, så kan man fortfarande få en tvist om det. Och det kan fortfarande vara så, trots att man har avtalat, att det är ett oskäligt pris till exempel. Och då kan avtalet bli ogiltigt. Men det kommer vi få gå in på mer sen när vi tittar på avtalslagen. Men huvudprincipen för köplagen är att avtal gäller före lagen och lagen är dispositiv. Den juridiska metoden, det är ju så som ni kommer att jobba under detta året när vi jobbar med juridiska problem. Det vill säga att man först läser igenom problemet som har uppstått och så tittar man på det och så funderar man, är detta ett juridiskt problem eller är det inte det? Det är ju det första man ska fundera på fram. Jo, men det kan nog lösas med hjälp av lager och lagkällor. Ja, då måste man fundera på vilken rättsregel, vilken lag kan vara tillämplig i det speciella fallet. Och sen får man gå in i lagen och titta på paragrafer och så får man fundera på vilken paragrafen då, hur kan vi tolka den, hur kan vi lösa problemet och med hjälp utav lagen. Och sen tillämpar man rättsregeln som man har hittat. Alltså man använder sig utav lagen och paragrafen i lagen som är då rättsregeln och löser fallet med hjälp av den. Så identifiera juridiska problemet, identifiera lag, hitta paragraf och tolka och tillämpa den är den juridiska metoden. Och det är bra att lära sig att det här är den metodgången man har, för det är så ni kommer jobba framöver. Grundläggande juridiska begrepp har redan tidigare nämnt just det här med rättssubjekt. Rättssubjekt är alla fysiska och juridiska personer. Och i vissa lägen är det även ofött barn har alltså rättskapacitet. Och vad det innebär, det är att om du ser att subjektet, det är alltså en person, fysisk eller juridisk, föremålet för det, har då kapacitet, förmågan att till exempel äga egendom, som är den positiva sidan, eller vara skyldig pengar eller egendom, vilket är den negativa sidan av rättskapaciteten. Sen har vi också rättslig handlingsförmåga och det innebär ju förmågan att själv kunna köpa och sälja och ingå andra avtal och liknande. Rättslig handlingsförmåga fick du ju när du var 16 år med egna intjänade pengar, eller från det du är 18 så har du ju full rättslig handlingsförmåga. De juridiska personerna, det vill säga företagarna, har ju det från det företaget skapas. Här är det lämpligt, för nu har jag gått igenom det som finns i kapitlet, att kanske slå lite i en lagbok om ni har tillgång till det. Titta hur den är uppbyggd, annars kan man gå in på riksdagen.se, deras hemsida, och titta på lagboken och lagtexter där.
Hur det är uppbyggt med kapitel och så vidare och paragrafer. Och sen göra uppgifterna i boken, rätt och fel. Och gör då inte bara så att ja, den är rätt och den är fel och den är rätt och den är fel. Utan skriv en kommentar till ditt svar. Alltså om du har skrivit rätt så skriv en kommentar som motiverar varför det var rätt. Och skriver du fel så skriv en kommentar som motiverar dig. Gör även faktauppgifterna. När ni har gjort detta så bör ni ju kunna kapitlet ganska bra. Ni har också en del begrepp som är nya i det här kapitlet som ni bör titta på och läsa på. Så lycka till med era studier och hoppas att detta har hjälpt er.